Hej! Där är Staffan Scheja. Jag sitter hemma och övar på Chopins Barcarolle. Ja, alla vi musiker, vi sitter hemma och övar nu. Konserter är inställda och det är en märklig tid nu verkligen. Jag är nu ordförande i Aurora Music... Nej, inte Aurora. Heter det ju inte längre. Det heter Old Ox Music. Och de konserter som skulle ha blivit av nu i vår och i sommar är ju framflyttade till i höst. Så vi kommer att ses då istället förstås. Men som sagt, den här pandemin har ju ställt till det för oss musiker och många andra förstås. Vi saknar väldigt mycket att kunna få spela kammarmusik, som är ju en sån demokratisk och viktig handling på sitt sätt. Samspelet och att kunna lyssna på varandra och förmedla det till en publik känns väldigt viktigt förstås. Men vi kommer att ses snart igen inom en snar framtid, hoppas jag. Och då kommer Old Ox-konserter att förgylla er tillvaro igen. Så bli gärna medlemmar i denna fantastiska förening, Old Ox Music, och stötta den här verksamheten som håller verklig internationell höjd och kvalitet. Allt gott, vi ses snart.